Dag 32. 5 ord per dag. Lyssna och se efter. Öva uttalet. Repetition. När. Ska. Du. Gå. Till. Jag. Handla. Köpa. Laga mat. Vad. I. Har. Vi. Ingenting. Mat. I. Fisk. Mjölk. Är. Te. Kaffe. Ris. Finnas. Finns. Finnas. Finns. 1 kylskåp. 2 kylskåp. 1 kylskåp. 2 kylskåp. 1 frys. 2 frysar. 1 frys. 2 frysar. 1 livsmedel. Flera livsmedel. 1 livsmedel. Flera livsmedel. 1 affär. 2 affärer. 1 affär. 2 affärer. Snart. Snart. När ska du gå till affären? När ska du gå till affären? Jag ska snart laga mat. Jag ska snart laga mat. Vi har ingenting. Vi har ingenting. Jag ska snart gå till affären. Jag ska snart gå till affären. Jag ska handla. Jag ska handla. Jag ska köpa mat. Jag ska köpa mat. Vad finns i kylen? Fisk och mjölk. Vad finns i kylen? Fisk och mjölk. Vad finns i frysen? Ingenting. Vad finns i frysen? Ingenting. Vad är livsmedel? Vad är livsmedel? Livsmedel är mat. Te, kaffe, mjölk, ris, fisk. Livsmedel är mat. Te, kaffe, mjölk, ris, fisk. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.